Hjärtligt välkomna på andakt. Nu handlar det om Jesus skapar tro och om Jesus åt pizza. Häng med. När Jesus gick in i Kafarnaum kom en officer fram till honom och bad om hjälp. Herre, min tjänare ligger förlamad där hemma och har svåra plågor. Jesus sa, ska jag då komma och bota honom? Officeren svarade, Herre, jag är inte värd att du går in under mitt tak. Men säg bara ett ord. Så blir pojken frisk. Jag är själv en som står under befäl. Och jag har soldater under mig. Och säger jag till den ene, gå, så går han. Och till den andra, kom, så kommer han. Och säger jag till min tjänare, gör det här, så gör han det. Jesus blev förvånad. Och sa till dem som följde honom. Sannerligen, inte hos någon i Israel har jag funnit en så stark tro. Jag säger er att många ska komma från öster och väster och ligga till bord med Abraham och Isak och Jakob i himmelriket. Men rikets egna barn ska kastas ut i mörkret utanför. Och där ska man gråta och skära tänder. Och till officeren sa Jesus, gå. Du trodde och det ska ske. Och i det ögonblicket blev pojken frisk. Då börjar vi med frågan om Jesus åt pizza. I texten kunde vi läsa att Jesus umgicks med en romersk officer. Och det var så att den romerska armén hade pizzor som armémat. På så sätt slapp man tallrikar och disk och man hade gott om vetemjöl och tomater. Och i och med att Jesus umgicks med romare är det därför mycket möjligt att han åt pizza. Och intressant här är att notera att den romerska officeren är i det heliga landet som ockupant. Han var hedning. Och han visar tro på Jesus. Och Jesus säger att inte hos någon i Israel har han funnit så stark tro. För den här romerska officeren var som sagt både ockupant och hedning. Och så säger Jesus att folk från både öster och väster, vilket betyder hedningar, ska komma till himmelriket och äta med de stora gamla testamentet Abraham, Isak och Jakob. Men många av Israels folk ska inte göra det. Det är en inbjudan till världens alla människor, oavsett bakgrund och vem man är, att man är välkommen till Gud i himmelriket. Och det är så här, tror jag, att det är tron som för oss till Gud. Som lutheran tycker jag det är viktigt att betona. Tron för oss till Gud.
Det är inte vilka vi är, hur vi lever eller inte lever, vad vi gör eller inte gör, utan att vi är människor från hela världen som tror på Gud. Det är inte våra handlingar och prestationer som för oss till Gud, utan det är tron, vår tro, som för oss till Gud. Amen för det. Barmhärtighetens och tröstens Gud, förbarma dig över vår svaghet så att vi får kraft att tro på dina löften och kan leva trygga under ditt mäktiga beskydd. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och var er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.